Hallå, välkomna till en helt fin makrofigur här. Och jag är på väg att flyga hem från en resa mitt ute i skogen. Så jag tänker att jag ska flyga hem här. Men jag tänker idag så ska vi gå ut i det nederäventyr och hitta låten Pigstep. Och inte ensam utan med du nu är. Det blir gud. Nej, jag dog ju nästan. Gud, det var ju livsfarligt det där. Ja, varför gjorde du så där? Nej, jag ville ju åka full fart in i portalen. Men det gick inte så bra. Men det är din vän. Vänta, var ju han här? Han ser ju lite farlig ut med sitt guldsvärd. Kan vi behålla honom? Nej, han är ju så farlig ut med sitt guldsvärd. Men han är så söt. Han verkar ju farlig. Jag kan inte slå honom. Men gud. Men du dödade ju det. Du kan ju säga samma sak. Du dödade ju det. Kolla vad han droppade. Vänta, jag måste bara gå in här. Kolla vad du gjorde med honom. Med Tomas. Toski. Tomas. Stackars. Nej, men har du skyltar? Nej. Ska vi dra till gravplatsen? Jo. Ja. Det lär ju ligga lite kistor. Nej, så vi har rensat bort det. Ja. Stackarn. Ja, men gud. Stackarn. Ja, här. Ja, och då ska vi gå in med deras hem. Och eftersom jag såg den här kommentaren så påminner det mig att det var ingen timelapse till lilla hundtavlan jag gjorde. Så jag tänker att här har ni en timelapse på när jag gjorde den. Så ska vi dra in i Nether och leta efter den här skivan som ingen av oss har. Det är den legendariska skivan alltså. Ja, nej. Det är den bästa. Men där skivan. Fixar du alla portaler? Ja, jag har ju lagat till. När gjorde du det? Fel. Nyss. Det är lite fel som lät till lite mer ben och sånt. Men ja, det är bättre än trasigt. Ja. Så vi letar efter Pigstep i Bastions. Men vart har vi inte varit? Ja, och vi borde skriva ner Quartz också. Ja. Det gör det. Så vi inte tar bort oss själva. Ja, det här är nära 0-0. Det är ju tur att portalen är nära. Ja. Men har vi åkt dit så mycket? Jag måste vara där för att vi inte åkt dit. Har vi inte åkt så mycket väl. Alltså, vi kollar Bastion som är vid tunneln här. Har vi inte kollat den? Men jag vet inte om vi har glömt kistorna eller inte. Jag vet inte. Okej. Men vi struntar i hoppergrejen. Vi bara grävs in och tar sönder och dödar. Vi bara går rakt in. Är den under här eller? Här är den. Den är rakt i tunneln. Aha. Men jag är säker på att man kan... Om du följer med mig. Jag får med att man kan gå in... Ja, här. Här är mycket bättre. Ah, wow. Här ser man bättre. Oh, här är kistor. Okej. Okay. Kanske vi inte har varit. Jag tror att det finns ett dubbelkistor. Aha, okej. Okay. Vad har vi här då? Ja, det mest skräp. Lite skräpsaker. Nej, nu följer jag ner. Vill ta det väldigt försiktigt. Den finns de här nu är det här ännu farligare ju. Jo. Eller nu, vänta bit hard mode. Nej, jag har inte. Här är några piglins. Nej, skit det. Jag såg några piglins, men jag ville undvika dem. Fanmönster, vad gör man med dem? Kan jag kolla banners med dem ju. Okej, okay, nice. Jag har inte gjort något med min sköld, det kanske borde göra. Ja, just det. Sköld och man kan ju... sådana märken. Åh, gör det, ja! Går det bra? Nej, jag får tro mig. Det är en piglin här, jag tänker vi kan döda den, för den kista på andra sidan. Och den kista här borta också. Försiktig, han är efter dig. Här ligger bara en massa pilar där. Nej men... Borde nog ta fram i pilbåg också. Oj, det var pigment. Nej. Nej! Går ett. Oj. Men gud. Det var nödvändigt. Det där var nära. Du skulle se det här för mig. Servern laggar så du var fast i lavan jättelänge för mig. Okej, det var läskigt. Hur mycket HP hade du kvar?
Jag hade typ 4 så det var lugnt. Oh. Det var ju läskigt. Men jag var fast i dem ett tag alltså. Ja, det där var ju inte någon kort sekund. Jag bara föll rakt ner. Oj, oj, oj. Åh, nej. Vi fightas alla piggins. Det är livsfarligt alltså. Ja, jag var också nära nu på att falla ner. Ja, gör inte det. Nej. Jag tror inte det finns några mer kister här. Okej, var ska vi åka nu då? Men vi går upp till isvägen. Aj. Jag har ett halvt hjärta. Det var landa sig. Så. Det där var nära. Jag blev slagen och så flög jag rakt in i väggen och grejer. Okej, ja. Du lagde livsfarligt i nätter. Ja, definitivt. Jag tycker alltså, om man går bort till djungelsalsportalen liksom. Ja. Och så går man vidare portalen hit liksom. Har vi gått mer hitåt? Det tror jag inte. Nej. Ja, vi kan ju försöka se. Hon är bastion i alla biomes, by the way. Jag är säker på det, för jag tror om man går till Ned Fortress så är det lite bastions på vägen. Här var återvändsgränd. Ja. Aj! Men, brann du eller? Nej, jag flyr rakt in i en pelare. Ja, här är den. Oh! Ja! Åh, vilken stor. Vänta, jag tror det ska finnas. Ja, här är entrén. Du, det är så här storen som har Netherite saker i sig. Okej, vänta. Det där är entrén. Eller lagren. Det är här, entrén är där. Supergaster förresten. Men där vart? Det var precis så för oss, så jag tror det är lugnt. Men jag är rädd här. Ja. För liksom, okej, här är en pickling. Det här ser lite coolt. Ja. Det finns en skatt här också när man gräver in liksom. Jo. Djupt man går. Oj, sup, de kommer efter dig. Vart? Så. Ja, akta bakom dig. Aj. Nej men gud. Överallt aggressiva. Ju. Jag tror Pickstep bara typ spanar i dubbelkister om inte jag för mig så att. Okej, okay, men då är vi ute efter dem mest då. Mhm. Och det var väl någon kista där ute? Vänta, vi går hitåt. Ja, det var guldblock, okej. Okay. Så dör de här. Det ser så snyggt ut, okej, jag tycker om byggnaden här. Aj. Hjälp. Åh, det här stället är stå så på den. Använd en sköld. Har du ingen sköld? Jag har ingen sköld på mig just nu. Det var inte bra. Jag borde skaffa det. Ja, verkligen. Jag går och dör lite andra. Så, ja. Okej, okay, vänta, det kommer mer. Vänta, jag ska skaffa en sköld här. Sköld. Sådär. Bra. Jag dör den här lilla ungen. Yes. Så jag kommer upp. Men alltså, det här stället. Det ser farligt ut, men säkert massa skatter. Så. Ja, längst ner är det ju Netherite ingots, kanske, liksom. Jag tror att de står där nere med bow. Ha, nu är det inte stufft. Några kistor. Jag tror vi går sådär. Högst upp och rensa upp från ner så inga kommer och attackerar ovanifrån. Ja, absolut. Vi kan dra upp oss här. Några kistor här. Hallå. Vart är alla kistor? Antingen med de inte är här längst upp liksom. Nej, jag kanske inte är. Nej. Kan du gå ner, då kan vi gå ner ett steg. Ja. Okay. Jag vill verkligen inte ha några piglins fallande från himlen liksom. Nej, precis. Nej, jag tror det är lugnt här. Det här är tomt. Ja. Kan vi gå ner ett till? Jag följer två, tror jag. Jo. Jag tror det är lugnt här också. Nej, men... Det där ligger något, okej. Okay. Oh. Det var en kista. Tusan. Oj, där var det. Vad var det för något? Åh! Aj! Vart är du? Trillar ner till en pigg. Jaha, du trillar ner. Det är inte bra. Alvaska, okej. Okay. Jag sen till kista. Det är lite, alltså jag önskar nästan att det var lite högre rewards för det här. Ja. För det mesta är skräp. Jag menar, det är ju farligt att springa runt här. Soulspeed 3, nej. Jag tar med den varför inte, men den är inte helt användbar. Nej.
Det bästa är längst rakt under oss, men det är mycket picklings på nästa nivå. Ja, det är också här, så var försiktig. Aha. Jag har inte sett några så här, de där bättre picklings jag inte sett. Ha, han bara följer. De som har så här svarta klädsel. Ja. Jag har inte sett dem än. De ska ju vara mycket svårare. Spara dem på easy. Jag vet inte. Man kan inte göra det. Gud, vad mycket det var här. Ovanifrån är det några. Ja, jag ser. Ja, det kan jag få ner med lavan kanske. Ah! Oh, yes! Du lyckades. Och sen här inne. Ah! Gå inte in i mitten än. Nej. Jag kollar bara runt då. Yeah. Inget där. Inget här. Eller jo, här var något. Det var skräp igen. Eller spektral pilar, det är ganska nice. Ja, det är ganska bra. Hehe. Hehe. Oj, tjenare. Ja. Vänta, vart var du? Jag gick runt. Aha. Här var en till kista. Ett till fanmönster. Och sen mest skräp. Ja, vill du gå in mot mitten eller? Men det verkar som att vi har rensat. Ja, precis. Hela den här nivån, så att vill du köra parkour eller vill du bygga? Bygga. Ja. Vi måste ta sönder den här spanen först. Okej. Vart är den? Det ser ovanför här. Okay. Så, nu är den sönder. Bra. Döda magma slimesen. Ja, jag fick inte ta de här stora. Sen är det någon piglin i mitten här ju. Okej. Okay. Ajajaj. Åh nej. Det blir bara fler och fler. Det här är mycket guld. Vart är piglinen? Åh, en nedrat ingot. Wow, 2 diamant armor. Kan jag ta spektral pilarna? Ja, du kan ta allt det där. Tack. Det här guldet är bra. Ja, iron eller diamant också eller? Ja, jag tog nedrat ingot, den som laddade i. Okej, tack så mycket. Allt det här guldet är bra till powered rails för redstone. Ja, såklart. Det tänkte jag inte på. Men jag tror inte det fanns någon pix. Nej, ingen pix. Nej. Är du säker att du flög upp dit? Ja, jag flög upp. Okej, bra. Kan jag kolla i andra lilla delen här borta? För säkerhets skull. Den här är lite svår att gå igenom, men det är värt det kanske. Ja. Vem vet. Pigstep kanske finns. Åh, här är så kistor. Åh, netherite scrap. Inte så jättemycket in. Man kan ändå gå ännu högre. Och på toppen finns det inget. Nej. Ja, det är bara toppen. Okay. Ja. Men antar vi flyger vidare och letar efter en till pigstep. Eller min. Snart är allt borta. Jag fick så mycket det. Nej, du följde på! Vad hände? Det gick bra. Det gick bra. Det bara faller på oss. Ja, herregud. Nu kan jag ta mina guldblock. Det är då flyga vidare. Vänta, kom. Vad? Jag vill reparera portalen. Va? Och se vart vi kommer. Har du nog med block för det? Ja, det var där i. Och boom. Vart hamnar vi? Okej, okay. Ja. Undrar om vi känner igen oss, men jag har varit överallt runt om, liksom. Känner du igen det här? Och det är mitt i en isställe. De sa norr utan till. Där finns det. Ja, akta. Är det någon? Aj. Aj, 2. Aj. De är farliga också. Jag kommer dö. Nej, spring. Ett halvt HP! Akta. Ett halvt HP! Kista, alltså de är livsfarliga. Det är så risky. Mhm. Här har jag bara skräp där. Nej! Alltså. Jag är inte bra på nedder, men jag tror inte något faller i lavan. Så om du ser mina grejer så kan du.
Jag hittar Pigstep. Pog? Jag, hittar Pigstep i ett bärsrum på vägen hem. Väl... Party? Party? Wow. Party? Jag bara hittar Pigstep på vägen hem. För att alltså, lämna av sakerna och liksom försluta nice. Försöka igen. Schysst. Det var ju riktigt bra. Ja. Nu är jag hemma. Ja. Jag vill ha min smörkniv tillbaka. Och jag vill hålla i Pigstep såklart. Ja. Jag måste röra den fina skivan. Det ska vara alltid. Tack. Men. Va? Det fattas ju massa saker. Ja. Men då du råkar ge mig den här. Det är inte meningen. Ja, just det. Så, tack så mycket. Ja. Få se PG-skivan. Åh. Oh. Oh. Så fin. Men då så, tack så mycket. Vi hörs nästa video. Jag ska... Ja, du håller den legendariska skivan. Ja. Den är din för sig, så jag menar, vi är logiskt. Vart har jag musikspelen? Jag trodde jag hade den. Ditt hus då? Ja, mitt hem. Ja. Jag såg faktiskt min inventory lite. 1, 2, 3. Nej! 1, 2, 3. Wow! Wow! Vilka beats hör du? Åh, riktigt krympt. Älskar det. Ja. Terraria vibes, jag älskar. Ja. Ja, men det där var allt för den här dagen vi nu. Det här tog så långt att spela in. Ja, det var och en död värld. Ja, det var svårt att hitta den. Men vi hittade den till slut, så att jag hoppas du gillar videon, så ses vi i nästa video. Hejdå.